Hej på er! Hoppas att ni har saknat oss, för vi har saknat er i alla fall. Idag är det fredag, det är den 8 juli och jag kan inte säga god morgon för det har passerat för länge sedan. Klockan är redan 12 faktiskt, men jag kom på nu, eller för ett tag sedan, att men det kanske skulle vara mysigt att vlogga idag. För det var länge sedan vi gjorde en vlogg och nu är vi dessutom i Sundsvall hos min mormor och morfar. Men idag ska även min moster och morbror och mina kusiner komma hit ikväll. Så ska vi grilla och ha det jättemysigt. Och här uppe i Sundsvall, alltså jag får sånt jäkla lugn i kroppen när jag kommer hit. Det är så underbart att vara här. Det här är från början ett sommarställe. Fast då var ju inte ens jag född, det var liksom för länge sedan. Men sen så valde min mormor och mor för att bo här permanent. Så de sålde sitt hus som ligger bara några minuter härifrån. Och så flyttade de hit permanent. Så det började med att min morfar byggde en sommarstuga och en lekstuga. Och sen så byggde han ett stort hus och sen så byggde han flera små hus runt omkring. Så allt det här har han gjort själv. Och det är så mysigt här, ni kommer få se. Det är som värsta paradiset. Det är som en liten, alltså på vintern så är det som så här tomteland. Men förstår ni, så här söta små stugor. Och underbart. Jag tänkte att ni ska få följa med idag. Och som sagt, klockan är redan 12 men jag har fortfarande inte klätt på mig någonting. Så att det är ju stort sett som att ni får börja med från morgonen. Så nu ska jag göra mig i ordning. Och ni kan få se lite från stugan som vi bor i. Nu har vi ju stökat till det här inne, stackars mamma och morfar. Här sover Kristoffer och Adelie. Vi har ju dubbeltäcke hemma, så det här är enda singeltäcket vi har med Frost. I den här singeln sover jag Lycke. Och här uppe har vi ett loft. Här sov vi uppe när vi var små, alla liksom kusiner. Supermysigt. Alltså kan du förstå att morfar har byggt det här? Så. Här har vi massor med våra kläder. Alltså det är ju finare när inte vi är här. Vi kommer ju bara stöka ner och förstör. Så nu ska jag byta om och sen ska du få följa med ut och se resten av husen. Var är du någonstans? Vi är Molly och Muffy. Vi kallar ju min mormor för Molly och Muffy, för det är så långt att säga gammel mormor och gammel morfar för dig. Så heter de Molly och Muffy. Molly och Muffy. Här är deras mysiga vardagsrum. Hej. Gosen då. Visst är det mysigt att vara här, älskling? Och vi har... Ja, det är ju väldigt mysigt. Nu ska jag gå och sminka mig. Det är snart. Ja, det vill ses. Hej. Förresten, vad tycker du om min sminkväska? Jag hann inte hitta fram min necessär, så det blev den påse när vi skulle åka. Fashion. Dan. Ska jag fixa till håret och jag ska låna den här mormor en sån här värmefönborste. Det är så jäkla bra, jag ska köpa en sån. Där borta är Adelie med morfar på rullatorn. Jag tänkte vi ska göra lite rundvandring. Så. Det huset som ni ser här, det är liksom det stora huset som man bor i. Men det första huset som byggdes, det står här framme. Och det här huset byggde min morfar år 1965. Och då bodde de här på sommaren bara. Ska vi se, det är jättelitet. Så hade de det som sommarstuga. Se om jag går runt här. Så. Och sen så byggde morfar även den här lekstugan. Sådär. Men sen när de bestämde sig för att flytta hit, då byggde morfar det här stora huset som de bor i permanent. Jättemysigt. Och här uppe för den här trappen är det ett loft som man kommer in i på insidan också. Men där uppe brukar vi sova när vi var små uppe på loftet. Men när vi var många, då sov vi liksom här alla barnen i den stugan. Och där bor vi nu idag, alla familjen. Och sen så har vi det här. Det är också en stuga, den sover mamma i nu. Den kallas för Lillhebre, Storhebre. Och den stugan där nere kallas för Älgen. Visst är det mysigt. Förstår ni när det är vinter, det är som ett tomteland. Hej morfar! Hej!
Är det inte jobbigt att ha byggt alla de här husen själv? Ja, det är klart. Jag har tagit slut i ryggen. Ja, men det är häftigt. Ja, det är klart. Det är jättemysigt här. Era barnbarn kommer att ha det kvar om. Ja. De får bo här de sen på somrarna. Ja, eller vi kanske flyttar hit permanent. Ja, kanske det kanske. Ja, skulle det vara mysigt. Ja, man måste ha något jobb bara. Det finns inget jobb här. Jordbruk. Skapa kor då. Ja, det kan jag börja med. Grannarna har ju höns här borta. Har du hört töppan? Töppan ibland. Nej, jag har inte hört den. Säg den. Okej, ja det kan man ju börja med. Sälja ägg och sånt. Ja, visst. Jordgubbar och... Ja. Hej, älklingar. Vad är det storsillan då? Alltså, lycka se så stor ut i den här kameran. Speciellt när du har henne där. Puff, puff. Var ni en puff en puff? Lillknubbisen. En huff en puff. Men nu ska vi åka iväg va snart? Ja. Vi ska åka handla inför grillningen ikväll. Ja. Nämen. Va? Är du stor tjej nu? Nu drar vi. Den här, jag undrar vad jag förlåt. Så jävla skönt. Capsize heter det. Så är det. Nu är klockan 3, vi är hemma igen och Lyckes mormor har passat dig. Ja, hon har passat dig. Skål. Vad gör du? Nu väntar vi på att moster ska komma, klockan är 4:20. Snart kommer gänget, blir det grillparty. Innan släkten kommer så tänkte jag att ni skulle få följa med lite runt här på tomten. Jag har ju varit här och spenderat alla mina lov här hos mormor och morfar. Så jag tänkte gå runt här och visa lite minnen som jag har. Om vi börjar på den här första stugan som morfar byggde som de bodde i när det var som en sommarstuga. Här bakom så har vi skidor. De här skidorna åkte vi alltid på när vi var här på sportloven. Och de här... Här har vi alla haft, tror jag, de här lila. Sen de här små. Men en gång på sommaren, då satte vi på oss de här. Och så åkte vi ner för en backe som är där. På skoj. Och eftersom att morfar har byggt alla de här husen själv. Så skulle vi också få för oss att bygga ett ställe. För det verkade ju så himla enkelt att bygga ett hus. Så här skulle vi bygga liksom som en slags café och restaurang. Och vi förstod inte varför det inte gick. Vi var såhär, men morfar, hur har du byggt alla hus? Det går inte för oss. Så det var massor med plankor som bara stod helt på sniskan och höll på att ramla ihop. Så vårt café slash restaurang, det gick inte så bra. Här är mamma. Hej. Jag går och berättar lite minnen härifrån. Ja, vad trevligt. Kommer du ihåg när vi åkte skidor här nerifrån, mamma? På sommaren? På sommaren, ja. Helt galet. Nu ska vi gå hitåt. Här är också ett litet bygge. Här ska man sitta och pussas. Fast nu står det mjölkkannor här. Som en liten halv stuga med en bänk. Här kan man sitta om man är kära. Sitta och pussas. Och den här lekstugan har vi lekt i många år. Ja. Han har också funnits här i många år. Han har funnits här i många år. Den här mannen som sitter där. Det är han som är byggmästaren. Mm.
Biskopa. Du byggmästaren? Ja, så är det. Ja. Här har han sågat allting, vet du, ja, va? Fanns kan du förstå? Handsågat. Fanns inget sånt på den tiden. Det är helt otroligt. Det är inte så konstigt att ont i ryggen. Nej, det är otroligt. Men det har varit ju fint i alla fall. Ja, det är roligt att... Morfar, kommer du ihåg att vi försökte bygga en restaurang där borta? På tomten? Som ett café skulle vi, för att vi, du hade ju byggt, så tänkte vi att det var ju inte så svårt, det borde vi också kunna. Så vi tog ju massor med plankor där på baksidan. Aha. Och så vart vi ju så besvikna att det inte gick. Nej. Vi försökte ju fråga dig om tips. Jaha, jag bygga. Vi behövde ju lite pålar och sånt, men det fattade inte vi. Nu är de här! Här är min kusin Line. Du är, vad blir du, mellerst? Nej. Jo, näst jo. Minst. Hur gammal är du nu? 15. 15. Här har vi näst äldsta kusinen, ja. Fabian. Hej. Hej, hur gammal är du? 17. 17, vet du, vi kanske får någon drag här nu, tänker jag. Och här har vi min yngsta kusin, Elpelle. Hur gammal är du, Elliot? 8 för Lina. Jag tror du skulle säga 18. Snart 9 år. Här är min moster. Hej. Är den alkoholfri? Den här alkoholfri bubbel till barnen. Precis. Mm. Och här borta sitter min morbror. Eller hur? Ja. Kåke. Hej. Hej. Hur mår du? Jag mår jättefint. Ja, sitter ni och solar? Ja, jajamän. Ja, härligt. På rad, grabbarna. Nu är klockan 17.35. Vi ska börja grilla snart, så jag ska göra en sallad. Jag måste ha smör. Du måste ha smör. Han måste ha smör till potatisen. Vad är smöret? Och visst har en trevlig släkt, eller hur? Jag älskar min familj. Jag ska göra en fetosallad. Och du håller på att göra potatis i ugn. Och så ska vi grilla. Vi ska grilla kyckling. Yes. Och de andra ska grilla... Fläskfilé tror jag att det ser ut som. Mm. Gött. Hur god för god. Mm. Ska jag visa någonting som Fabian alltid måste ha när vi ska äta grillat? Du måste alltid ha fläskfilé. Jag potatis. Ja. Och sen så Rydbergs bea, den här. Den. Annars går det inte. Den här, värmebean. Ja, precis. Ja. Han har sina regler. Nu ska jag tipsa om en jättebra sås som heter falsk bea. För er som inte gillar här feta köpben, då gör man en egen på 5 dl crème fraîche, en och en halv köttbuljong och kanske 2 matskedar dragon. Man kan ju säkert ha gräsbuljongen också. Nej, det är köttbuljongen. Vegetarian. Ja, men nu är det köttbuljong jag gör och den blir skitgod. Det kanske är mer dragon än vad jag sa, men jag brukar köra bara på känsla. Det här är så roligt. Vi andra sitter här, vi har grillat kyckling och fläskfilé. Men morfar, vad har du grillat? Det är otroligt, man försvinner när man grillar. Vad äter du? Korv. Morfar grillar korv. Grillad falukorv. Mm. Ja. Nu ska vi ta en bild här. Är ni beredda på det? Ja. Okej, hörni. Den här killen, han har en egen YouTube-kanal. Ska du säga vad du heter då? Elliot Färnström. Jag länkar hans kanal här under. Så vill jag att ni ska följa han. Prenumerera på hans kanal. Han skulle bli så glad, eller hur? Mm. Lovar det nu? Ja. Ni har bytt om till kvällstassen. Barnen sover. Och vi ska spela Yatzy. Alltså stor Yatzy. Trädgårdsyatzy. Så var noga med ditt barn. Hur går runt då? Ser du dig själv? Ja. Hallå? Elliot takes over. För att hålla en långt ifrån dig. Så är jag. Hallå? Jag heter Elliot. Jag går i tre. Jag var i trean. Vad tycker ni om min tröja? Fin tycker jag. Jag vet. Ett, två! Låt dem ligga kvar så tar du upp de här andra. Man kan. Jag har alltid kört det man vill ha. Får du tre av allting? Tre, sex. Nu är klockan 21 och nu ska de här åka hem. Ska ni åka hem nu? Ja. Hej då! Godnatt! Godnatt, sov gott!
Hej då. Hej då. Hej då. Ja, det är bra. Du med. Ja, hörni, nu ska vi gå och lägga oss. Tack för att ni kollade på denna vlogg. Hoppas att ni tyckte att det var kul att följa med oss denna dag i Sundsvall. Vi syns snart igen. Puss och kram. Hej då.